Körstmansmöllan nå, så nästa. Vi har kommit ända. Vad som har skjedd? Nej, det var en sten som inte vill flytta sig. Så var lite för lite luft i däcket och så stoppa stenen flyttade sig lite. Men inte något som kan repareras med stor hammer. Så det inte fungerar med stor hammer som jag på liten slägga. Nu kommer han med en liten hammer.
er borten etter året til Hjelmar, vet du. Det er det du gjør, da.
Jeg vil bare ha fått at den er over alle herder.